Idag så tänkte jag att vi skulle ta en liten titt på en av Jannes sträckor från förra veckan. Om ni inte har sett det avsnittet får ni jättegärna kika på det. Det var superkul att vara ute i skogen. Vi var ute på Uppsala möte och sprang en riktig tävling igen för första gången på riktigt länge. Eller i alla fall med inspelning då. Och det var verkligen superroligt att ha massa folk omkring sig och få den här tävlingskänslan. Så kika in det avsnittet om ni inte redan sett det. Jag tänkte vi skulle analysera sträcka 7 där Janne drog lite snett och det blev ju inte en grov bom, men han missade ändå, vad kan det blivit, minuten ungefär, något sånt på den sträckan då. Så jag tänkte kika, för det är ganska viktigt att man håller koll på det här typen av och inte gör det här typen av misstag när man är i Lundsen och även på andra ställen, men speciellt i Lundsen, för det är väldigt lätt att göra det misstaget. Och jag tänkte vi skulle analysera då vad han gjorde fel och vad man hade kunnat göra istället och vad man ska tänka på i såna här situationer när det händer. Så första delen på den här sträckan gick ju väldigt bra för Janne. Han låg ju fint rakt på under sträcket precis som han ville, trots att sträckan var rätt så grön, rätt så brötig, svår att hålla riktningen på. Och det är egentligen här som det börjar gå snett. Han gör sitt första misstag precis här. För här ser man att det ligger liksom ett trädfälle och det är liksom som en liten trädridå här som gör att både han får sämre sikt, han ser liksom inte rakt fram här. Han vill ju se sin brant där vid den gula höjden, men kan inte riktigt se den på grund av den här trädridån då. Och det gör att han väljer att vika upp till vänster istället. Och när han gör det så följer han har trädridån på höger sida fortfarande, vilket gör att han inte riktigt ser den här gula höjden med branten till höger, utan han glider iväg lite till vänster och kliver upp vid fel brant här då. Och det är ju ett parallellfel han gör här. Han tror att han är vid den högra branten medan han faktiskt är vid den vänstra branten. Och det är så enkelt att göra sådana här misstag i Lundsen. Det finns så många ställen man kan göra dem på och det gäller att vara supernoggrann med kompassen. För det han missar här är ju att han glömmer att vinkla tillbaks. Efter att han gör sin vänstersväng upp där så glömmer han att styra tillbaks, korrigera sin kompassriktning och gå tillbaks in igen under strecket. Sen kliver han upp här på höjdkanten och fortsätter i samma riktning. Han har fortfarande inte korrigerat tillbaka sin kompassriktning här, utan han fortsätter ju på samma riktning och får då liksom en lite fel vinkel som gör att han glider längre och längre bort från strecket. Börjar gå ner för igen. Nu har jag inte full koll på faktiskt var i sidled jag ligger. Och här noterar han ju att han inte riktigt har koll på vart han är och gör helt rätt som börjar liksom fundera på okej, vart är jag istället? Han börjar kika efter punkter och försöka hitta någonting att styra tillbaka sin orientering i. Men han glömmer även här att han måste kolla sin kompassriktning, för han går ju fortfarande snett. Han har glidit ifrån sin kompassriktning och fortsätter springa rakt bort från strecket liksom. Och nu fortsätter han här på sitt parallellfel. Han förstår att han är för långt till vänster, men han tror att han är vid branten och stenen som ligger lite närmare strecket. Och även här så fortsätter han ju på det här parallellfelet och vet att han måste styra upp sin riktning. Men det han fortfarande inte riktigt har greppat här är att han är ännu längre bort från strecket, fortfarande på sitt parallellfel. Så varmt när jag gick ner från den där kanten. Och nu börjar jag ändå känna att det här. Och här börjar han ju förstå att han kanske ändå inte är riktigt helt på rätt riktning och stannar upp lite, försöker läsa in sig, hittar inte riktigt någonting tydligt förrän han trillar ut här då på stigen och då kan lösa resten av sträckan därifrån. Ända ute på stigen här. Så det vi kan lära oss från sträckan här då är ju att det är jätteviktigt att hålla koll på sin riktning. Superlätt att glida iväg. Oftast är det riktningen som är ursprunget till ett parallellfel. Att man glider iväg lite grann, man kanske svänger av från sin riktning på grund av att det är något som blockerar, som i det här fallet med Janne nu då, att han väjer för den här trädridån och liksom glider upp lite, får kartan att stämma överens, för det finns liksom liknande detaljer här som hjälper honom längs vägen att tro att han är på rätt riktning medan han faktiskt glider iväg lite för långt. Och sen så då när saker och ting inte börjar stämma, då gäller det först att kolla vilken riktning jag är på väg i. Vilken riktning jag är på väg i. Håller jag på att springa snett från själva sträcket och sen kolla omkring sig så som Janne gör. Och han får ju inte riktigt stämma här.
Och det är svårt att läsa in sig här, för det är liksom ganska så tätt och ganska så dålig sikt. Och inte så mycket liksom som hjälper honom här, och han får ju lite punkter som får honom att tro att han är liksom, ja, men att han är på rätt riktning ändå då. Och om man jämför det här då med den tidigare sträckan där han höll på att göra ett misstag men springer rakt på kontrollen lite förvånad då, så kan man ju säga att han har en väldigt bra riktning hela vägen här. Han vill ju få de här 2 stenarna som en fin sista säkra där för att leda honom in till kontrollen. Och han ska ju då i så fall ligga lite mer till höger än vad han gör nu när han ligger mitt under strecket. Och ja, egentligen glider rakt fint in i kontrollen. Och det gör ju att han blir lite förvånad här. Och han gör ju lite ett parallellfel här också. Men han har ju ändå rätt riktning här, vilket gör att han räddar upp det hela och trillar rakt in i kontrollen då, helt enkelt. Men här hade det kunnat gå snett. Hade han legat lite mer till vänster här så hade han ju kunnat missa kontrollen och då glida iväg snett och ja, men missa helt enkelt. Och det är ju liksom väldigt svårt att läsa på alla punkter här. Det är väldigt lätt att läsa en höjd som en annan höjd, tro att man är till vänster eller till höger om strecket och ja, glida iväg. Börja liksom sakta men säkert glida iväg åt något håll på sträckan och sen så är man ganska snabbt lost. Så det gäller återigen, ha noggrann koll på din riktning och var kritisk mot dig själv. Är jag inte riktigt där jag tror jag är nu? Den frågan måste man ställa sig om det inte riktigt stämmer överens när man läser kartan. Nu är jag lite osäker på var jag är någonstans. Det är min kontroll här. Där ska man inte ta en kontroll. Yes, hoppas ni har lärt er någonting av Jannes misstag. Om ni tyckte det var trevligt att hänga med här så får ni jättegärna trycka en tumme upp och följa kanalen om ni redan gör det genom att trycka på subscribe-knappen. Och man kan också få en notifikation nästa gång vi släpper ett avsnitt om ni trycker på den här lilla klockikonen. Annars ses vi nästa gång. Det blir om 2 veckor. Vi har uppehåll nästa vecka. Ha det bra tills dess. Hej då!